Det har hänt fruktansvärt lite på bensinförbrukningsfronten när det gäller små snabba motorbåtar. Men det finns möjligheter att ändra på detta som inte är bärplan eller eldrift. Långsmalt, effektivt och diesel. Kan det vara något? Idag ska jag testa en svensk superbåt med en svensk superutombordare. Tror jag i alla fall. Nog snackat. Nu drar vi på oss lömansgreppet här. Och så får vi se om det rasslar igång eller hur det är. Nej. Nej, jag tycker det känns som att dra igång en modern bildiesel. Inga konstigheter. Det är ett annat, en annan karaktär än vad det är på en bensinutombordare. De är ju nästan helt tysta på tomgång. Så de är ju definitivt tystare när man bara har tomgången som sagt. Men det här är ju inte ett störande högt ljud. Det är inte här, det här är ingen dealbreaker att den är, att låter lite mer här. Lite högre fart på tomgång än vad man är van vid kanske. Men inget problematiskt. Nu kommer vi till det som är mest intressant. Acceleration och bränsleförbrukning. Lite fördröjning. Och sen kommer det. Och det är inte det där jättelånga diesellagget. Där 30 knop, 35, 40. Ja, det går bra fort alltså. 46 och 50 där. Ja, jäklar. Det maffiga är att man hör inte en ylande motor. Alltså, det är en enorm skillnad mot en bensinutombordare när man ger järnet. Samtidigt tycker jag att många av dem har blivit bättre, de riktigt stora motorerna. Men varvtalet är ju så mycket lägre på den här. Det ligger på 3000 varv nu i en bit över 30 knop. Men ni märker när jag gasar nu att den inte liksom ylar. Det är bara liksom en kraft som kommer utan ett större oljud. Och det här skrovet är ju så odramatiskt. Oavsett om jag ligger och kör i toppfart så är det liksom inget vingel överhuvudtaget. Inga oroligheter alls. Vilket man absolut kan uppleva på många sådana här långsmala sportiga skrov med rejäla steglister som lyfter upp skrovet högt i vattnet. Det här är också intressant. Man kan kasta runt båten i en gir utan att liksom ge särskilt mycket mer gaspådrag. Och den har tillräckligt med kraft att bara se till att båten behåller sin fart. Med en bensinutombordare som man gör så där med så måste man ofta gasa på ganska mycket för att den ska upprätthålla sin fart. I 30 knop så kan man ligga på en förbrukning lätt en bra bit under 0,7 per sjömil. Märk väl då att det är 300 hästar och en över 10 meter lång båt, även om den är långsmal. En vanlig, ja, till exempel en silver aluminiumbåt som jag körde här om dagen, som var väl runt 7 meter, 6,5-7 meter med en 200 hästars bensinare. Den ligger ju på 1,5 liter i samma. Den greppar ju ordentligt redan från början. Det är en av de maffigaste grejerna med det här. Det snålaste de har sagt att de har sett med den andra propellen på är 0,63 i 30 knop. Men annars är det ju väldigt lätt att ligga under liten oavsett fart. Alltså i 40 knop. Nu ligger jag då i 40 knop ganska precis på 0,85. Men det är en blåsig båt. Det vore häftigt att se den här i någon typ av hyttkonfiguration. Och fortfarande så finns det mer att ge. Den axar ju bra upp till 50 knop. Och då är det också liksom underliten. Jag maxar nu vid 54 knop ungefär. Och då ligger jag på 1,06 per sjömil.
Om vi börjar i oxe så kan man ju faktiskt många gånger ifrågasätta varför man överhuvudtaget använder bensin som ett bränsle för marinmotorer. Alltså, varför använda ett bränsle som har 10% lägre verkningsgrad än det andra? Diesel brukar man säga generellt har 40% verkningsgrad ish och bensinmotorer runt 30%. Resten går liksom upp i värme och rök och lite annat. Men då är det ju självklart, eller? Ja, grejen med diesel är ju att de har högre vridmoment och de går på lägre varv. Om vi generaliserar, eller det är så det är, men det är de primära fördelarna. Och det borde ju också passa båtar otroligt mycket bättre än bensinare som behöver varvas upp ordentligt för att nå sina hästkraftsantal och som då såklart låter mer, drar mer bränsle bara genom det. Och sen så är det ju också en mycket sämre upplevelse vad det gäller ljudnivå många gånger vad det gäller diesel och bensin eftersom att dieseln då går på lägre varv. Men de har ju historiskt också dragits med ett väldigt knackande och vibrerande otyg. I moderna dieselmotorer så har man ju faktiskt lyckats få ner det väldigt mycket, både oljud och vibrationer. Och i diesel inombordare så blir det ju fortfarande ganska påtagligt eftersom man liksom sitter ofta i princip på motorn. Och kör man en hyttbåt så stängs ju allt det där ljudet inne. Då framstår ju en bensinutombordare som en fröjd jämförelse. Inga vibrationer och oljudet sitter långt bakom hytten. Så att där borde ju också ha en otrolig USP också. Alltså det är en dieselmotor med alldeles fördelar men som sitter mycket längre bak och inte står för vibrationerna inuti, ja, om man har en hyttbåt till exempel. Lite grundläggande om oxen då, det är att det är en BMW-motor från början. En 3 liters rak sexa som säkert många av er har testat någon gång. Den sitter bland annat i BMW 5-serie och i den här stora SUV:en X5. Och jag har också kört de bilarna, de har ju ett fantastiskt grunddrag. Det borde ju vara en perfekt motor för marint bruk. Och det som också har gjort är att försöka göra det så enkelt som möjligt. Så man liksom behållt motorn så som den är och bara gjort den till en marinmotor. Och så har de byggt sitt eget växelhus och allting som är nedanför motorn. Men annars så menar de själva att det är ungefär som att ta en inombordad diesel och sätta den på en utombordad plattform. Till skillnad från andra konkurrenter de har då, som försöker liksom bygga en helt ny motor runt en utombordare. För den jobbigaste siffran är prissiffran. Den kostar nästan dubbelt så mycket som motsvarande bensinutombordare. Men också menar att med serviceintervallerna som är mycket längre så tar det ungefär 500 timmars körning innan man har nått plus minus noll i jämförelse med bensinaren. Och allt över det blir ju då vinst, eller åtminstone besparing. Så det är väldigt intressant för alla som kör väldigt mycket. Serviceintervallerna är följande. 50 timmar så gör man en liten service. Sen intervallerna 200 timmar. Och sen så en lite större service där man byter det här beltdrivet på 800 timmar. De har ju också en annan typ av drivkraft på motorn med ett gummiband eller en gummirem som driver. Vilket också öppnar upp för att man kan göra ett så kallat crash stop. Alltså som vattenjätten att man kan gå på back uppe i fart och få stopp på båten. Det är ingenting som man rekommenderar dock, men det ska vara teoretiskt möjligt. Och det har jag faktiskt gjort när jag testade de här motorerna för 7-8 år sedan när de först kom. Fast det var ju en mindre motor på, ja, de hade en 150 och en 200 hästar. Den här är då på 300. Tack vare dieselmotorns maffiga vridmoment så kan man ju bära mycket större propellrar än vad man normalt kan på en bensinutombordare. Vilket öppnar upp för att ha utombordare på mycket större båtar än vad man brukar ha med utombordare. Det gör ju också sannolikt att det är bättre bottendrag och kanske acceleration. Vi ska faktiskt jämföra det här med att linea upp den här mot systerbåten som är en vanlig Sulu Rib som har 2 stycken 450 hästars Mercury Racing V8-motorer mot 300 hästar diesel. Är ni redo? Okej, jag är redo. Kör när ni vill. Klara, färdiga, gå! Om man inte fegar så är det helt galet ju. Nu kommer han. Vi
50 knop, han är inte i kapp än. Där! 51 knop, då är han i kapp. Den toppfarten, vi går inte fortare än så. Fan vad roligt ändå. Jag det är ju helt otroligt att man kan hålla jämnt upp till 50 knop med den här setupen. Alltså, det är 600 hästar mindre. Men sen så kommer ju Sulu 33an ribben med sina 900 hästar och drar om och har typ 40 knop mer i toppfart. Nej, men nästan alltså. Det är ju ganska otroligt det också. Men förbrukningen är också otroligt mycket högre. Den här har alltså 900 newtonmeter i vridmoment ner på propelleraxeln. Så att det finns ordentligt med kraft. Man undrar hur det här växelhuset står pall nästan. Och man lär ju behöva plasta upp akterspeglarna ordentligt på de båtarna som ska ha den här motorn. Vikten är 435 kilo och det är en maffig pjäs. Alltså den ser ut som två stycken 450 hästar i ett och samma paket när man ser dem sida vid sida. Så den är enormt stor. Men den känns väldigt smidig. Alltså styrningen är ju superbra och bra utväxling. Så att på så vis märks ju inte storleken alls. Men det är mycket vikt. En vanlig bensinutombordare med samma antal hästkrafter väger väl en 300-350 kilo. Vissa faktiskt mindre. Någonting som är en liten besvikelse, det är ju att den här motorn inte har någon katalysator. Men det säger också att det är många dieselinombordare som inte heller har det om man inte väljer till det. Det är ju otroligt dyrt med katalysatorer. Det är också därför vi ser så många stölder av det, åtminstone på bilsidan, inte båt än. Men det går att sätta in i inombordare. Här går det inte, för man pratar om att det tar så himla mycket plats. Men det är ändå ett vettigt val tycker jag, och såklart säger ju också med diesel kontra bensin, eftersom förbrukningen är så mycket mindre så besparar du ju massor med utsläpp där.